rolling. Yeah. Nu är vi på väg till Gold's Gym, Skräll. Vi är aldrig där. Nej, men det här är vägen vi går powerwalk. Eller powerwalk, vägen vi går till Gold's. Finns lite olika nivåer liksom. Vi har stranden där borta. Och så sen är det som korsningar upp så här. Men det är ungefär så här de här områdena ser ut. Palmer, gräs, svart asfalt. Där ser man hela vägen ner till stranden. Och så blir det lite sämre kvalitet ju närmare man kommer Goats faktiskt. Jag märkte liksom att ju mer man rör sig norrut i vad heter det, längs havet, så finare blir det, eller hur? Ja, absolut. Men, absolut. Lite av de bilderna jag tog där, nu var det bara ute över havet, men alltså mycket finare hotell och så vidare. Det är ganska markant prisskillnad också på boenden nära. Nu bor ju vi jäkligt liksom centralt ändå, men det betyder inte nödvändigtvis att vi bor där det är som finast i Santa Monica, utan bara man börjar röra sig lite norrut nära havet, så då blir det så här snuskigt lyxigt verkligen. Det är precis som att de putsar varje grässtrå individuellt. Igår hade vi ätardag. Vi låg i soffan. Och jag hade nämnt att snart måste det vara en ätardag. Alltså jag är så nyfiken på allt godis och alla kakor vi ser hela tiden. Sen var det inget mer med det. Och så åt vi klart. Så ligger vi i soffan. Och så säger Emily: ja, när ska vi ha ätardagen då? Och då är det klockan 8. Jag var så här, jag vet inte. Och till där hör jag också att vi typ hade ätit vår största måltid någonsin. Ja, det var kilovis med kyckling. Det är så jävla gott det där alltså. Det är så jävla gott. Så klockan 8 gick vi till Vons. Och där har de alltså, inne på Vons så har de har ett sushi-ställe. Som är som, om man tänker bara gå till Skärken, typ Ica. Men finns det säkert Ica som säljer sushi också, jag vet inte. Men där står i alla fall en tjej och gör tydligen en jättegod sushi enligt en del. Ja, gudomlig. Och sen har de även, där de står och bakar, de bakar bröd, de bakar tårtor, cheesecakes. Sen har de en Starbucks där inne. Så här, det är så självklart att de har det, så vi tänker inte ens på att de har det. Vi kan stå och sen ser man bara loggan heter, så bara, är det tydligen Starbucks. De har såna här drickautomater med pappmuggar. Så här stora pappmuggar. Så jag köpte chokladtårta. Oh. Och så var jag tvungen att testa de här Twinkies som man alltid ser på filmer. Och cheesecake och morotskaka. Ja, exakt. Emily köpte cheesecake och morotskaka. Det var väl det, va? Ja. Ja, det det tog ju inte slut, för vi var ju så jävla mätt. Så det ligger i kylen nu. Vi får ligga där ett tag tills det är dags igen. Men sånt där är sjukt billigt här. Det är inte, alltså det är så här. Jag kan förstå en del gånger om någon som verkligen bara vill bli mätt och är sugen på någonting står och håller liksom en köttbit eller någonting hälsosamt i ena handen så här. Sen håller de den här chokladtårtan som jag köpte här. Och så chokladtårtan som var liksom så. Den kostar 21 spänn. Alltså, någonting nyttigt här. Det är så dyrt så att det är sjukt. Det är bra för att det finns verkligen jättemycket nyttigt. Men det är svindyrt. Nötter, flera hundratals kronor. En burk som är så här stor med cashewnötter. $17. Jag skämtar, det är inget speciellt, alltså. Det är helt vanliga cashewnötter. Förutom att här har de också så här cashewnötter som vi har delat åt dig redan. De har alltså plockat isär dem, för tydligen så är det bra. Ja, vad mer? Glass måste vi ju testa, för att de har ju jättemycket intressant så här, yoghurt och låg kalori och inget socker och inget fett och sånt där. Och faktiskt inte massa tillsatser. Som jag sagt förut, jag skiter i tillsatser. Alltså jag bryr mig inte. Men självklart liksom,
Orolig som man är så fick jag välja mellan inga tillsatser och tillsatser, så är det klart att jag skulle välja inga. Men fick jag välja mellan socker och inget socker, då väljer jag inget socker. Men det finns i alla fall massa intressanta val där som är otroligt låg i kalorier och väldigt mycket, ja, per. Eller vad säger du? Ja, absolut. De har väldigt mycket no fat till skillnad från Sverige. För i Sverige har vi low fat, men inte några produkter nästan, va, som är. Fast många gånger när de säger no fat här så har de ju ändå lyckats trycka in fett på något sätt. Alltså det. Nej, fett har det faktiskt alltid varit noll på. Däremot så brukar det ju generellt vara ganska mycket mer socker då i de produkterna. Men du köpte ju en vaniljyoghurt nu. Ja, den. Oh, gud, som tydligen är helt löjligt god. Ja. Det har ju vi också, men det är betydligt mer kalorier i de vi har. Jag tror det är 50 kalorier per 100. Det som är jobbigt här är ju att de nämner all innehållsförteckning med protein och kolhydrater och kalorier är per portion. Servering som alltid är som de olika avgör. Dessutom. Ja. Så det kan vara 37 gram på en och så kan det vara 33 gram på en annan. Till exempel ketchupflaska då. Och det har ju vi i Sverige också, men vi har ju också alltid per 100 gram. Så att man kan jämföra. Det kan du inte. Här till exempel en köttbit här. Istället för att liksom, de skriver inte sina ounces och pounds, utan när de ska skriva innehållsförteckningen, då använder de gram. Och då skriver de 112 gram. Och det är ju för att det verkar ju vara ett standardmått. Jag vet inte om det har med ounces att göra, att någon viss typ av ounce blir, eller pound blir 112 gram. Fast det är ju, alltså egentligen är det ju skitsamma. Så länge de håller sig till 112 gram i allting då, så vore det ju lätt. Men ta till exempel, jag köpte spraygrädde igår. Den var så jävla god. Fy fan, den kan dock inte ha innehållit något annat än socker. Extra creamy stod det på den. Shit alltså. Ja, anyway. Den stod det så här, serving size. 15 gram. En tablespoon. Alltså det var så här. Det var, och liksom Twinkies liksom. De ligger så inplastade i separata förpackningar. Och står det så här, serving size 2. Två Twinkies är alltså serving size. Och det går aldrig att jämföra, som Emily säger. Det är, Men där är ju ändå olika varor. Men kollar man på samma varor som mjölk eller som olika yoghurtar, så är även de, har de olika serving sizes. Så det går ju inte att jämföra två olika märken till exempel. Vissa mjölksorter har ju liksom 250 ml serving size. Vissa har 350 ml. Som igår så köpte vi. What are you selling? All right, I'm on my way cookies to the gym, so we're gonna have to wait till after. Good luck. Ja, nu hänger jag inte med här. Går det för snabbt? Ja, jo, men. Vänta, jag måste bara säga, vi har fått trottoar här. Ja, har det varit hela tiden? Nej? Eller? Jo, men det har det varit. Nej, inte på andra sidan. Metallplattor. Anyway, vi köpte kokosmjölk igår också. Alltså, inte kokosmjölk som den här som vi köper konserv, utan det här var som en tetra och det här var gjort att man skulle ersätta sin vanliga mjölk. Kalori är ungefär samma sak faktiskt. Jag tror faktiskt det var lite mer. Fast du valde ju en medvetet. Jag valde en som hade vaniljsmak. Ja. Men den var god. Det är ju jävligt frisk smak. Men sen har vi väl i princip börjat äta jävligt mycket potatis och kyckling. Märk direkt. När vi hade ätit hamburgare nu senast. Det märks ju direkt på kroppen. Speciellt för mig nu när jag ligger så lågt i fettprocent. Så när jag äter någonting som till exempel har mer kolhydrater, lite mer salt och sådär. Det syns och det känns direkt. Och så har vi jag som inte märker någon skillnad, nej, varken upp eller ner. Men det betyder ju liksom inte att jag blir fet eller på någonting. Det enda jag säger är att jag märker skillnad. Och den skillnaden var ju ett dygn. Och det har väldigt mycket med sodium att göra och att det binder mycket vatten och sånt där. Sen får jag frågan väldigt mycket om hur, om jag får ont i lederna nu när jag ligger så här lågt, hur jag kan förvänta mig. Om det kanske är så att jag la på mig all vikt under den där bulken när jag var så där fet. Och kanske det enda som har hänt nu är att jag har tappat fett. Men till saken hör ju att jag går ju ner, jag får ju alltså mer linjer, men jag står still i vikt. Och det gjorde jag under en ganska lång tid.
Nu har jag med största säkerhet har jag säkert knappat muskler lite då och då. Jag har fått tillbaka muskler. Jag tror att nettoomsättningen absolut har varit fett ner, muskler upp. Definitivt. Totalt. För att det man måste tänka på det är att, som ni också kommenterar så snällt den här gången, det är att fan, ser lite blöt ut Hagsten. Fan, ser lite tjock ut. Nu var formen inte lika bra. Eller som när ni skrev när jag var hemma hos mamma och pappa. Det syns att du har blivit rundare i ansiktet. Det är sånt man får leva med när man ligger så här extremt lågt. Och speciellt på mig där jag alltid blir fet i ansiktet först. Men nej, jag har inte ont i leder. Min styrka har varit väldigt låg sen jag kom till Los Angeles. Men som Jerome sa, jag har akklimatiserat mig nu. Nu börjar det hända grejer. Ja, men nu känner jag mig faktiskt stark. Arre, igen. Sen sa jag att jag hade slagit personbästa i bänkpress. Och så började ni kommentera på att det var inte speciellt starkt. Och mycket riktigt, det var det inte heller. För jag hittade en video där jag gjorde 10 på 120 kilo i bänk. Och jag hade fått för mig en femma här. Var bra. Så nu senast körde jag ju smala pressar på 120 kilo. Så att jag får kamma mig lite där. Jag snackade skit. Du kan bära telefonen här nere om du tycker att det är jobbigt. Filma nu börjar jag faktiskt bli väldigt trött i axlarna. Du får hålla den så här liksom. Kanske. Ja, då ser jag istället inte vad jag filmar. Då ska jag filma mig själv då. Ja. Kan du ta den? Hur går det med din träning, Emelie? Ja, går det. Stark i kinsen, måste jag säga. Det är du faktiskt. Fruktansvärt. Det här har blivit. Det är den utvecklingen jag har gjort här. Emelie gör 5-6 med 20 kilo. Eller 15 kilo. 17 kilo, va? 17 kilo runt midjan. Det är starkt. Och folk på Goals är inte van att tjejer kör viktade kins. Än så länge har vi inte sett en enda tjej, tror jag, göra en för vanlig kins. Ja, jo, en van, men det är väl viktigt. Det är väl viktigt. Ja, vi har inte sett det. Ja, det var det jag menar bara. Jag har inte sett någon. Det verkar inte vara så vanligt här, verkar som att tjejer tränar för att bli starkare, utan det är mest utseende. Så då kan de lika gärna sitta i latsmaskinen och dra. Medan jag vill bli starkare i antalet chins också. Jag vet inte hur många. Gjorde 17 chins, va? Efter 10 set med viktade chins. Lätt. Så jag ska väl testa någon dag här och se hur många jag gör utan vikt. Det finns ju fruktansvärt vältränade tjejer på det här gymmet. Oh, ja. En väldigt dålig attityd på dem. De går runt och tror att de är bäst. Nej, jag vet faktiskt inte alls vad de tror. Man har aldrig någon som jag har pratat om i bloggen. Man vet inte alls vad folk tror. De kanske också bara är blyg. Jag menar, jag får ju också höra att jag tror att jag är någon. Men det gör jag ju inte. Verkligen inte. Jag tror snarare tvärtom. Oj, för fan. Det är snarare att det har varit lite svårt att få kontakt med tjejerna på gymmet. Även om jag har försökt att liksom le och det är väl inte säga hej, så har det inte varit någon respons. Det är väl inte direkt det mest sociala släktet, vi som hänger på gym faktiskt. Det måste man ändå vara beredd att erkänna om man jämför med gemene man. Ja. Sen är det väl så också att när man kommer upp till en högre nivå inom träning, så vet jag bara att jag kan ju ibland känna att jag vänder bort ansiktet och så vidare om jag ser att folk söker ögonkontakt. För att hålla fokus? Ja, för att hålla fokus. Jag känner att jag orkar inte ställa mig och babbla med någon just nu. Utan jag vill bara göra det jag ska göra och få det klart. Det är ju väldigt många som söker kontakt och vill prata. Och väldigt. Bara killar. Gärna medelålders. Säkert snorika gubbar som tror att de kan locka med det ena och det andra. Ja. Ja, Emelie är populär. Det är jag inte för förvånad, men väldigt många. Svenskar ska ju vara. Ja, för det har ju absolut med att göra att du är svensk. Det är ju din. Det har ju absolut ingenting att göra med att du ser fruktansvärt bra ut och ja, men intressant ut. Alltså, du vet att jag tycker det är jättejobbigt när du säger det. Ja, okej, men då sa jag inte så. Nej. Då får ju någon på bloggen säga det istället. Ja, men nu ge oss och så går vi och tränar. Bröst och rygg. Puss, puss. Thank you.
Nu snett. Ja. Börjar den fäkt upp eller? Den börjar lite fäkt upp. Ska ut så också. Men allting håller på att fastna i tullen hela tiden. Så vet inte vad vi ska göra. Men det finns ju märken här som finns på MN Sports också. Och de är ju lite dyrare. Men någonting som är väldigt populärt i USA är ju Muscle Tech. Där är deras Cell Tech Hardcore. Så här har du snabba kolhydrater, kreatin och aminosyror. Så den här tar jag direkt efter träning. I det här fallet så blir det efter powerwalken hem. Men det är lugnt. Jag har aminosyror i blodet så att det blir inte katabol. Aminosyrorna dricker jag på morgonen innan vi går in till gymmet. Och efter den här så tar jag mitt protein. Några minuter efter bara, för nu kommer mitt insulin spika. Upptaget blir jättebra. Då kommer jag faktiskt ta mitt protein tillsammans med spraygrädde, nej, men med kokosmjölk. Där har ni det. Gött! Vi har bättre på proteinfronten, så kör vi On Nutrition Hideaway just nu. Inga kolhydrater. Bra!